Skrivstil, smileys och snirklande kalligrafi. Hur mår det handskrivna ordet i tangentbordets tidevarv? الكتابه باللغه العربيه بهيدا الزمن صارت بتشبه الديناصورات. I Kobra ikväll är det viktigt att kunna skriva för hand. Long short, long short. Pennan är en jungfru och tryckpressen är en hora. Så uttryckte sig William Cavendish, hertig av Newcastle, år 1650 när han pratade om det tryckta ordets utbredning. Redan då var det handskrivna ordet illa ute. Idag, drygt 350 år senare, så är handskriften verkligen utrotningshotat. Här i Sverige så har i stort sett alla tillgång till dator och tangentbord. Och läser man de senaste årens debattartiklar så kan man lätt få för sig att skolor hellre skulle vilja dela ut gratis surfplattor än att lära barn att skriva för hand. Många förfasas över att handskriften är på utdöende. Men är det så farligt egentligen? Är det här handskriftens sista utpost? Eller det här? Och det här? Det påminner lite om medeltiden då handskrift var ett publikt medium till för skyltar och plakat eller texter som skulle läsas upp i kyrkan. Gradvis blev handskrift något personligt och på 1800-talet uppstod grafologin, där man kunde tolka folks intelligens och personlighet utifrån handstil. Så kom skrivmaskinen och gjorde handskrift till något man bara använde för brev till närstående. Idag är handskriften något för kom ihåglappar, anteckningar och sura lappar i tvättstugan. Förlorar vi därmed något av den mänskliga kulturen som vissa hävdar? Eller är det bara skönt att ta nästa steg? Från stentavlan till läsplattan. Times New Roman finns överallt, mest för att det är Microsofts standardtypsnitt. Gotham är typsnittet som blev världsberömt i och med Barack Obamas presidentvalskampanj. Och Helvetica har fått en egen dokumentär. Men vanlig skrivstil, framställt med papper och penna, blir allt ovanligare. Så var hittar man det handskrivna idag? Jag har man ju mycket som liten i det här gårdhuset. De har ju byggt upp det jättemycket nu. Ja. De kallade mig för guppy. I militär, för bara för att jag kunde simma så bra och dyka. Så. Vi är i Lund på jakt efter det handskrivna i stadsbilden och letar efter en laglig graffitivägg. Jag ska bara titta där nere vid fontänen där. Kanske finns den i andra änden av parken. Ut här, alltså, jag tror det var här. Alltså bitar. Alltså. Då hade jag velat en bild var. Va? Så det var olika konstnärer. Både bra och dåliga. Graffitin är en av de områden där det handskrivna fortfarande är relevant och levande. Det tycker i alla fall Harald Sonnesson, en av Sveriges sista grafologer. Grafologin är läran om sambandet mellan hur du skriver och din personlighet. Ingen människa kan skriva en etta likadant. Alltså, det har man gjort undersökningar på. Va? Tusen personer som skriver en etta. Va? En del skriver väldigt löst och sånt. Och trycker i början eller i slutet eller på mitten. Eller, det kan ju variera så. Men det är ju rätt märkligt att vi är så olika egentligen. Och det är han som har ritat det också där.
Du ser på W där, va? Ser likadant ut. Alltså när jag bakåtlutar och sen så går jag första stapeln neråt. Och sen en liten uppåt. Han har ju tydlig bakåtlutning. Alltså på allt han gör, den kulen där. Grafologi är ju en rörelse. Det är, man läser inte vad det står. Va? Utan man, det är rörelsen som är viktig. Och den visar ju sig på olika sätt. Då, alltså, beroende på ens personlighet. Då. Sådana som har stort självförtroende, de är, skriver större. Speciellt den första bokstaven. Och sen så är bakåtlutare till exempel, de är lite mer blyga och framåtlutare, mer sociala. Alltså, intellektuella till exempel, de skriver ju mer högre överstaplar oftast. Och så mindre skriver man sakliga människor. Självskriven är ju rätt stort. Komikern David Batra letar också efter det handskrivna, men med ett helt annat syfte. Jag är ju komiker, så det är ju egentligen bottnar ju ett rent humorintresse. Att man som ståuppkomiker letar man ju efter skämt. Gärna se humorn i det riktigt liksom aggressiva eller irriterande. Och det var egentligen så jag började upptäcka, fan, det här är ju rätt roliga grejer. Och började samla, och så till slut blev det, ja, en bok egentligen, och två böcker till slut också. De båda böckerna är fyllda med känslosamma handskrivna lappar och brev. Men själv har han ett ansträngt förhållande till sin egen handstil. Ibland har man varit i situationer där man kanske talar inför folk eller diskuterar någonting. Och kan du skriva det här i punktform eller skriva ner det här på en stor whiteboard mitt i ett rum där 100 pers sitter och glor på en. Och det kan jag få, det kan jag tycka är väldigt olustigt. Och då känner man, kanske är det någon, kanske det finns något där med grafologi. Så för jag kan också, dels att det är fint, men jag kan också känna, fan, jag har ju byggt upp ett bra förtroende i den här gruppen. Och så kommer jag visa att jag skriver för mig 5 år. Och då synar de ju mig. De ser mitt riktiga jag helt plötsligt. Den här klassiska, man är en bluff. De kommer avslöja en. Och man kommer ett steg närmare avslöjandet om man avslöjar sin handstil. Behöver vi handskrift? Behöver vi använda? Nej, det är ju frågan alltså. Hur mycket man kommer behöva det. Det är ju knappt. Jag kan inte när är det man verkligen behöver det? Förutom sin namnteckning, den är ju fortfarande någonting. Ja. Men det börjar ju också komma så här, fingeravtrycksläsning och ögonavläsning och sånt. Tillbaks till stadsparken. Vi har fortfarande inte hittat några spår efter graffitiväggen. Och då har slutat. De flyttade. Det var ju synd det. Men kan ungdomar skriva idag, tror du? De kan skriva under och sånt, men det är inte mer. Alltså, jag har sett sådana underskrifter som ser hemska ut. Men ja. Tycker om den melodin, Sarah Brightman, Time to say goodbye. Time to say... Jag ska ha den på min begravning, tror jag. Handskriftsforskaren Rosemary Sassoon, som skrivit mängder av böcker i ämnet, varnar för att bristande övning i skrivstil leder till ett tudelat samhälle där snygg och funktionell handstil blir en klassmarkör. Oh, smells of apples in here.
De som önskar se handskriften förpassad till historien har förmodligen inte träffat Rosemary Sassoon. They're wonderful things, these walkers. Doktor i typografi, skapare av typsnittet Sassoon och en varm förespråkare för alla barns rätt att lära sig en snabb, avslappnad och läsbar skrivstil. That's French again. It is a taught skill. And they're not going to learn it naturally. And they do have to be taught. What's that? By the time they leave primary school, which is at 10, children need at least 2 levels of handwriting. They need one that's good to show, for writing letters to grandmother to thank for Christmas presents or whatever. And they need a fast, almost scribble. And they deserve to be shown this from the beginning. Handskriften är under attack efter 5000 år som central kulturbärare. 1985 försvann skrivstil från den svenska läroplanen. Sedan dess är skrivstil frivilligt och upp till enskilda skolor och lärare att lära ut. Man använder ju sig ganska mycket av det när man blir vuxen och så. Jag tycker att det är coolt att skriva så där gammeldags. Skrivstil hjälper ju en att liksom sätta ihop bokstäverna så att det går lite snabbare också. De som har svårt för att skriva för hand, det är ju så skönt för dem att få skriva för dator. Samtidigt så berövas de då träning i sin handstil som de så väl behöver. Så jag är lite kluven här. Varför behöver man en ny stil? Ja, det finns ett antal anledningar. När Sverige införde den så kallade skolöverstyrelsestilen 1975 var syftet att förenkla skrivandet. Det är dessa öglor och dekorationer som gör att skrivstilen väldigt lätt förfaller till oläsbarhet. Bort skulle svåra snirklar och alla bokstäver bands inte samman. För Rosemary finns endast en central faktor för handstil med flyt. Long, short, long, short. Att från första början lära sig startpunkt, riktning och slut på varje skrivtecken. Do you see? Now this is down, up and over. Down, up and over. Down, up and over. The right entry and direction of stroke. Very important. I'm getting rebellious about the whole thing in my old age, but the time of making children copy a model is past. The more you impose a strict model on handwriting, you are repressing the personality coming out. Which is really the natural movement of the body and how that works. I Storbritannien börjar skrivstilsträningen vid 5 års ålder. Den här historien om en fantastisk skinande grön motorcykel har en brittisk 5-åring skrivit. Och här en brittisk 7-årings handstil. Jämför med dessa svenska 7-åringars skrivböcker. Mestadels versaler och otydlig avgränsning mellan orden. They are the lovely hellebores. Hardly any child can be blamed for having bad handwriting. They have either been inadequately or inappropriately taught. Gets around, there we are. If they are then pushed down because of it, it really can become a deep psychological problem and later on become a neurological problem because they need in secondary school to be able to write. Well, the dragon is quite special in my so let's make sure we've got him in the picture. Thank you so much. Oh, gee, lovely. Som en slags informell terapeut för barn med skrivsvårigheter vet Rosemary vad hon pratar om. That's the controls and the dragon. Den här draken är en present från ett barn med Tourettes syndrom. Vid 9 års ålder kunde han fortfarande inte skriva och blev skickad till Rosemary. Come on, roar. And I said to him, but I can't understand why you can't write, because I've seen your pictures and you draw beautifully. And then out it came. He said, the teacher who taught me how to write, when I Tourette'd, she put sticking plaster over my mouth and tied my hands behind my back. So I said, well, is the teacher still in the school? He said, no, she left. I said, that's a pity, because we could have sued her. Now, that did it. He slowly relaxed. And, of course, he could write.
You're not a writer. This is not writing, it's scribbling. To the human being, it's always been important to make your mark, ever since cave paintings and things. I think the only way of stopping writing is to stop teaching it. And what's going to happen? We're going to end up with a two-tier society. Half will be able to write and use a computer, and half will only be able to use a computer. And I, as an author, can only be thankful for a computer. But there are still a lot of tasks that can't be well done by computers. Ne me quitte pas. Il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et... Tangentbordet förändrar inte bara vår skrivstil, det kan förändra ett helt språk. Texter på arabiska skrivs sedan 1400 år tillbaka med en konstfull skrivstil som är oerhört svår att föra över till exempelvis ett sms. Skriften hotas nu från flera håll och inte bara av tekniken. إذا منشوف منمنمة، إذا منشوف زخرفة، إذا منشوف الخط منلاقيه إنه عم ياخد الثوابت العامة المطلقة سواء بالخطوط المستقيمة أو الخطوط المنحنية، الكبير الصغير الضيق المتسع. سمير سايغ är en av Libanons främsta kalligrafer. Vi träffar honom i hans ateljé i hemmet i Beirut. فوق تحت يمين شمال متماثل متوازي في هالحوار بالاشكال وقت اللي بتحط شكل كبير بتحط شكل صغير حده وبتعمل حوار بيناتهم صار في لغه هون في حروف هيدي مثلا دال وزال عرفت كيف اللون هي هذه حرف جيم مع نقطتها. Bokstävernas storlek påverkar dess betydelse. Deras form i sig kan berätta en historia. Och araber och muslimer har uppskattat bokstävernas skönhet och styrka i över 1400 år. Arabisk kalligrafi har länge fått pryda arkitektur och mynt, använt som dekoration i författandet av imponerande brev och snygga böcker. Nu finns kalligrafin i konsten och graffiti. Det arabiska språket har varit viktigt för muslimer över hela världen eftersom det är Koranens språk. Och många anser att Koranen är den arabiska kalligrafins första mästerverk. Ali Assi är kalligraf med inriktning på språkets historia. عندما تنتشر الإسلام انتشر القرآن وعندما انتشر القرآن يجب أن يكتب القرآن بما أنه ما في مطابع صار ينسخ القرآن نسخا بخط قطاطين. فالخطاطين تهافتوا على كتابة القرآن للتبارك. الإسلام أو القرآن حافظ على الخط العربي وجعله حياً ولم يندثر بوجود القرآن. Handskrift över hela världen har ständigt utmanats av tekniska framsteg. Tryckpressen blev den första spiken i kistan, men handskriften har till och med överlevt den. För arabisk kalligrafi betyder tryckpressen att språkets utseende förändrades och förlorade en del av sin skönhet. Skriften blev linjär eftersom det var så tryckpressarna fungerade. اعتبروا الخطاطين انه مجيء المطبعه كارثه كبيره لانه بهيدي ضدهم بتوقف عملهم لانه كانوا الخطاطين بيعملوا مخطوطات والكتاب كان مخطوط بالخط فينا نحط حرف فوق حرف فينا نكتب فينا في عده اشكال للحروف تتغير مع علاقتها بحروف تانية بالمطبع ما قدروا يعملوا هالشيء عملوهم على سطر واحد
så tiji harf ad harf ad harf ad harf. Det arabiska alfabetet är världens näst största efter det latinska. Arabiskan har 28 bokstäver som skrivs från höger till vänster. Varje arabisk bokstav förändras beroende på faktorer som till exempel dess plats i ett ord. Jämfört med latinsk skrivstil anses arabiskan vara svårare att behärska. وعلى منطقة الشرق وقت اللي بينتصر حضارة على حضارة حضارة المنتصرة بتفرض لغتها. Det latinska alfabetets utspridning över världen tack vare tangentbord och telefongränssnitt drabbar också arabiskan. Men utöver alfabetskolonialism finns det andra mer tydligt politiska problem. نحن بمطرح الكتابة باللغة العربية إلى حد ما بهيدا الزمن صارت بتشبه الديناصورات إنه. Susanne Talhouk är aktivist och chef för en organisation i Beirut som vill bevara den arabiska skriften. Okej. كل حدا منا بطريقته الإبداعية عم بيقدم اللغة العربية وبيشاركها مع الأطفال. Idag är det många unga som inte längre skriver med arabiskt alfabet, varken för hand eller vid tangentbordet. Araber har istället hittat på ett sätt att skriva arabiska med latinska bokstäver. Man använder till exempel siffror för bokstäver som inte finns. Nummer 7 istället för bokstaven ha. Och nummer 3 istället för bokstaven a. Sarit bain al-shabab tu'tabar شخصيتهم بتعبر عن شخصيتهم بتعبر عن حريتهم بتعبر عن أفكارهم ما إلى قواعد ما إلى روابط ما إلى ما بتخنقهم أنا هول إشي كلهم ما لقوا بلغتهم اللغة العربية. Modern historia gör också att folk som pratar arabiska faktiskt ibland vill ta avstånd från skriften. هي صارت شغلة عن جد غريبة قدي صار إلى مرتبطة بالعوامل النفسية وأكيد أكيد نتيجة هيدي الصورة اللي انخلقت عن ارتباط اللغة العربية بالإرهاب وبالتخلف فهيدي العالم اللي خلقه الشباب ليتواصل ليخلق لإله هوية جديدة من دون ما يكون هو عم بحاول يبدع هو عم بحاول يلاقي مخرج. Ändå försöker araber förändra och förenkla sitt språk. أنا بشوف إنه يعني في حدث ذلك بالتاريخ مش إنه ما حدث هالشيء في فرق كبير كتير بين اللغة اليونانية القديمة واللغة اليونانية الحديثة بين اللاتينية القديمة واللاتينية الحديثة بكرة بصير هيك. بصير اللغة العربية الفصحى لغة كتب قديمة وبينشأ لغة كله بيرجع لنفس الموضوع نحن ناس عنا إشكالية ومشكلة تجاه نظرتنا لنحدد أول شيء الألف ب أو أبجدية ثقافتنا شو بدنا إياها تكون حتى نقدر نشوف بعدين شو حيكون إنتاجنا وبشو رح نكتب وكيف بدنا نتواصل Nu när ingen skriver längre, vad händer då med pennan? Det här är Evert Taube, en av de sista i världen att använda pennan. Inte bara att skriva med, utan vifta också. Florentinskans dagstänk av lyriska tårar.
Historien är full av människor som inte skriver med pennan. Idag finns massor med högteknologiska sätt att inte skriva med pennan. En penna som är en scanner som inte går att skriva med. En penna som hittar närmaste wifi-station. En penna som också är en kamera, ifall man inte vill ha en vanlig kamera, utan en som ser ut som en penna. The LED light will turn on and you can record approximately 12 seconds of conversation or sound. Den här oskyldiga pennan till exempel är ett sånt instrument. Den här pennan kan man med några enkla handgrepp förvandla till en pipa för att röka marijuana. Pennor man kan tuta i. En penna som ser ut som ett par ögon med skor på. En penna som ser ut som en gammal kanon från regalskeppet Vasa. Havet 27.12. Första möte i monsunen. En penna som är ett alkotest, alltså man blåser i den. Lätt att förväxla med andra pennor när man är full. Säg till när jag ska börja. När ingen längre skriver med penna håller den gigantiska penntillverkaren Bic på att slå knut på sig själv för att inte gå i konkurs. It's a new product from Bic, the pen company, and they have a new line of pens called Bic for her. And this is totally real. They're pens just for ladies. I know what you're thinking, it's about damn time. En penna för kvinnor kan aldrig vara bra. Det kvinnor skriver genereras bara näthat. Det använder man inte penna till. Ditt hat och gräl, fy! Kärleken blev ful. Ve mig, jag ville vrida lyckans hjul. Min kärleksdränkta penna som ansatt och polerat dessa dikter och denna svärm av sköna metaforer. Pennan är mäktigare än svärdet, men frågan är om det rår på tangentbordet. Handstilen är på väg att försvinna, men vi skriver mer än någonsin. Det ges ut fler böcker än någonsin tidigare. Vissa skulle väl säga att vi har ersatt oläsliga anteckningar med sms fyllda av förkortningar och lustiga smileys. Och med tanke på utvecklingen inom röstigenkänning så är det bara en tidsfråga innan någon undrar, är skrivandet på väg att dö ut? Allt är annorlunda, men ändå detsamma. Brain registers the demands of the internal body and then it learns about the outside world and acts on the outside world to meet those needs in the outside world. If you understand that that's what the function of the brain is, how can you understand the brain without the body? The brain is there because of the body. Nästa vecka om hjärnan, människans viktigaste organ om man frågar hjärnan. Vi ses då. Ha det så bra. Hej då.